igjen. Her har vi beachen i Slanka. Det är väldigt väldigt vågigt, så jag ska nog ta vitt där. Ja, det sitter så många surfare ute direkt, men annars kanske vi får... God morgon, god morgon från Ella. Ja, i den här videon ska jag ta mig bort från det här underbara vandrarhemmet som jag har haft nu i 3 dagar. Och ska ta mig till beachen, tänkte jag, i Sri Lanka. Jag har ju varit i Sri Lanka över en vecka, nästan exakt en vecka nu. Och jag har inte sett beachen, jag har inte badat den. Så i den här videon så ska jag se hur lätt det är att ta sig till beachen från Ella, som är typ i mitten av landet. Jag vet inte om det är mitten, men det är uppe i bergen typ. Så häng med till beachen i Sri Lanka. Ha det bra, hej då! Ella, då har jag kommit till huvudgatan, så att säga. Skulle nog säga så, eller huvudgatan, så jag ska hitta busstationen, men den är här framme precis, så ja, häng med till busstationen eller busstoppet, så kör vi beachen nu då. Så, då kommer jag med någon buss här och ser om det är Villavaya eller vart jag hamnar. Men ingen buss i alla fall, det är ju positivt. Så, yes. Då tar vi nästa buss då. Ska vi se.
vart om vi hamnar rätt idag eller inte. Så ja, en gröna sätt. Då har vi kommit till Aragama Bay och ja, precis gått av bussen, så nu ska jag ta mig till mitt hotell som vi verkar ligga på den här vägen. Så ja, mot hotellet. Så då har vi checkat in på hotellet. Fick ett väldigt fint rum som jag kommer i avslutningen av den här videon, så ska jag få ni en liten fin husesyn hur det ser ut där. Och rummet kostar väl ja, typ 90 spänn kanske utan frukost. Men ja, vad bra. Så nu ska vi se. Jag har inte varit på beachen än, så det här första ni ser är beachen. Och men det är väldigt dött. Jag tror inte det var någon sån annan som bodde på mitt hotell. Eller bättre, ja, hotell blir det väl. Så nu ska vi hitta någonting att käka. Och sen ska vi se beachen för första gången. Faktiskt sen Karibien i Colombia. Har ju sett svenska stränder, har man ju sett. Men då har det varit höst och ruggigt, så nu ska det bli något exotiskt igen. Så häng med till beachen, så får ni vara med när jag ser den för första gången i Sri Lanka. Första beachen i Sri Lanka. Yes. Ja, men här har vi beachen i Sri Lanka. Det är väldigt vågigt, så jag ska nog, jag vet inte, ja, det är inte så många surfare ute direkt, men annars kanske det vore något att surfa här, men jag får se om jag gör det eller inte. Men vad jag ska göra är, de hade tuk-tuk safari. Så jag hoppas på att få se elefanter och grejer. Han lovar faktiskt elefanter för typ 120 kronor. Tuk-tuk safari ska jag göra. Det blir nog nästa video. Så häng med till nästa video, för då blir det tuk-tuk safari. Och jag vet ju inte om han kommer att bli besviken eller nöjd. Men så vi är vid någon stor nationalpark nu alldeles också. Jale tror jag hette något, jag vet inte. Jag har ju inte riktigt kollat upp så mycket på den här resan. Jag kollar ju bara, egentligen googla lite, kolla på kartan, Google Map, vad som ser intressant ut, sen så kör vi bara. Och nu hamnar jag här. Så nu ska vi hitta något att äta, så vi ses i restaurangen helt enkelt. Ja, vart den nu finns. Ja, mot mat. Så, då har jag tagit mig en pasta, kycklingpasta och en cola. Och vad kan detta kosta, tror jag? Ja, typ 60 spänn kanske. Ska vi smaka på det? Mm. Ja, det var lite
lite annorlunda än vad vi brukar äta på den här resan. Gud, med något annat än ris. Ja. Jag försöker väl trycka i mig det här så gott jag kan. Så ska jag visa er mitt hotellrum. Sen så avslutar vi denna dagen. Så tar vi till för imorgon då det blir tuk-tuk safari på programmet och kanalen. Så häng med till tuk-tuk safari imorgon, eller i nästa vlogg. För det blir det kanske en vecka eller några dagar. Men ja. Så, då är jag tillbaka där jag ska bo på ett litet hotell eller så. Ska vi få lite husesyn. Här har jag faktiskt en veranda. Här har jag hängmatta. Här har vi lite böcker som man kan läsa om när man är här. Men ska vi gå in här och se vad vi har här inne. Ja, så här ser det ut. Ja, det här är jag på för typ 100 spänn tror jag skulle säga att jag betalar för det här. Och badrummet. Ja, inte alls dumt, inte alls dumt. Väldigt prisvärt. Men det är väl att det är frukosten skulle man väl vilja ha haft också. Men ja, man får inte allt här i livet. Men som sagt, imorgon vill jag... I nästa video blir det tuk-tuk safari här omkring och han som försöker, det är en som jobbar här på vandrarhemmet som försökte sälja in den här turen och han säger att elefanter ska man se. Och jag vill verkligen se elefanter. Så jag ska ta den turen imorgon. Så det kommer upp i nästa video. Så men till dess så önskar jag er en riktigt bra dag. Så ses vi i nästa video och glöm inte vart ni hittar mig på YouTube. Andreas Reseflum är kanalen. Så tummen upp. Ha det bra. Bye.